Så det var det jag tänker och där fyller man ju på sin egen och undersöker marknaden. Så det tror jag blir en viktig del. Någon mer vid bordet? Vi pratade om det och det som du pratade om där, alltså mer förhållningssätt kanske i det, både att vara nyfiken och bara kanske inte ha liksom en färdig fråga som man ställer, men att ha en grupp av nyfikenhet precis så, att komma hit eller den där, men också att då, som jag själv behöver bidra till på då, men att liksom blotta kanske det man inte själv har riktigt koll på, att fråga någon annan som kan det här, jag vet inte hur vi ska hantera det. Så och gå ut med det och då kommer säkert också väldigt, väldigt, väldigt många vilja hjälpa. Så lite förhållningssätt i omvärldsfrågor. Men såklart, vi pratar om mässor och Google och hela digitalt och nätet generellt och YouTube och det finns ju jättemånga forum för det. Ja, är det någon som kommer in här som anordnar egen utställning eller mässa med leverantörer eller möten med leverantörer och personal eller akademin och näringslivet och alltså någon sån här små kreativa mötesplatser? Vi ska ha en i Mölndal nu på All Digital Week, men inte mot personal utan mot invånare för att bli mer delaktig. Och då har vi bytt in bank, affärer, allt. Och det, och då jobbar vi allt från hur gör man för att få internet? För det är inte alla som vet, kan jag söka socialbidrag för att få detta? Och då kommer kommunen finnas med där för att berätta det. Och det kommer finnas med hur får jag in en app? Hur kan jag använda den här mobilen som alla andra gör? Hur fungerar Pokémon? Och hur handlar jag för att få hem mat till dörren? Och tar upp hela, så vi kommer att hålla på 3 dagar och då vänder vi oss då till invånare som känner att de inte är med och är delaktiga i den digitala världen. Så att lite vad du frågar efter, men åt andra hållet ändå. Ja, jättespännande. Fast det är ju ett sätt, det är ju ett fantastiskt sätt, verkligen. Nej, vecka
Och Italien som man också säger i sammanhanget för att större kommun, allt större kommun fick det så. Visst, jättespännande. Mm. Mm. Jag vill bara förstärka det du säger Ulrika, för jag går också gärna över och tittar på Norge och Danmark, vad de gör. För håller vi på med några frågor så kan vi vara säkra på att de har samma frågor. Och antingen har de gjort innan eller också är de på väg att göra det. Och det är alltid spännande att se vad de tar för grepp på frågorna. Vad vågar de genomföra och vad är det de brottas med? För att det gör att man får perspektiv på det man själv håller på med. Jag håller med dig. Vi pratar mycket liknande som vi hade gjort förstås. Allt ifrån ja, stämma av i verksamheten, att titta där, googla hur det alla initialt. Vi pratar också om upphandling, hur det kan se ut i IT- och teknikvärlden. Och det var det handlade om. Det är jag just som frågan ställde. Så funderar jag ganska mycket på just uttagningen med ert marknadsundersök. Vilket syfte liksom är det man frågar? Du har sagt att Nina att man ska vara bred och tänka öppet. Och så här. Jag är också hard med när man tycker man tänker alldeles för öppet och så man svårt att hantera det när det här kommer in. Alltså hur kan man också redan göra bra kravspel när man sen går ut och köper konsulter för ganska mycket pengar? Liksom. Hur kan vi tillämpa detta? Hur ställer vi frågan om man kanske har liksom, en fokusgrupp inför en beställning för att veta att man har rätt? Och så. Alltså, det är metodologiskt. Ja, det är sant. Det är ju sådär. Marknaden översvämmar ju oss på något sätt, eller överföljer oss. Och det går så väldigt fort också. Så att det är klart att det är ju en fördel om man vet vad man tittar efter. Men ibland kanske man behöver vara bred också. För att överraskas på det man inte visste om. Vad kommer vi till nu då? Ja. Jag tänker även vi vet det. Jaha. Oj då, den här bilden hade jag glömt faktiskt. Men det kan jag ändå säga någonting om i sammanhanget. Med i bildspelet och den är långt inne bra tycker jag. Där får de veta lite grann på vad är det vi ska spana på då? Vad är det vi behöver spana på? Den här är ju då konstruerad från Göteborg och Västerås då. Naturligtvis är det vad är det för funktioner eller tjänster vi spanar som erbjuds. Finns det andra funktioner som angränsande funktioner som kan levereras till det just det vi har sett? På vilket sätt kan leverantören, vilket ansvar tar leverantören i leveransen? Hur mogen är lösningen? Det kan ju vara mycket bra idé, fastän vi ser att här finns ett ganska långt en ganska lång utvecklingsperiod. Det kan vara en lösning som vi ser om den är egentligen implementeringsbar direkt. Det gäller bara lite anpassning till stadens IT-system. Finns det framtida utvecklingspotential? Det är intressant. Hur ser leverantörens affärsmodell ut? På vilket sätt kommer vi överens? Och sen lite grann, vad är det för typ av företag? Och så den ekonomiska situationen är certifikat, erfarenheter, har det utförts test någon annanstans och så vidare. De här parametrarna kan man göra, vilka man nu sätter där då, använder vi ju sen för att komma i, när det kommer i utvärderingssteget och när man kommer till upphandling. Och då kommer vi ju faktiskt till utvärderings. Ja. Det här är ju en underbar illustration av det här som man pratar om i med implementeringsparadoxen. Bara lite problematiserande här. Det här är ju ett exempel på en illustration på implementeringsparadoxen. Man ska utveckla
det var skönt. Nej. Och det är det här som vi... Ja, det kommer vi vidare snabbt då. Ish, säger vi då. Jag kan 150 000 i Västerås, det vet jag i alla fall. Men man ska inte
Jo, det kommer att kunna förbättra. Och sen, så att säga, liksom, vi kan inte vara med i de här tidiga skedena när vi inte vet vad vi ska göra, så har vi inte stöd i forskningen i de här sammanhanget. Det finns ingen teknik, det finns ingen teknik, vi kan inte mäta på innan. Nej. Men så att säga, så att säga, börja lite skala, gör tester. Men sen måste man också fundera på hur skalar man upp det hela. Alltså jag säger då, inte att man ska göra tester, jag säger att man ska testa i verksamheten för att ställa om. Tester i verksamheten med i begränsad skala. Ja. Men för att det ska bli en förändring. Ja, för att göra förändringen och för att verifiera det syftet du hade från början på att uppnå. Mm. Sen så måste du testa hur du ska upp det då. Och ha en idé liksom, så att det går och får du nytta. Jag bara vill säga en sak till som jag önskar att jag kan ta med dig. Det är mitt ord. Det här helt och sett görs så enkelt när vi kommer till ett uppskalningsskede och man har så fått och gjort resultaten. Det krävs att man ska få sig lite mod att våga misslyckas också. Ja. Mod att våga göra fel. För att vi måste göra lite fel för att lära oss och förstå vad som verkligen är rätt. Vilken kommun var det som firade misstagen? Helsingborg. Helsingborg. Och Kungsbacka. Ja. Ja, men precis. Det, alltså visst är det lite intressant. Men alltså det är ju fantastiskt. Jag menar, för ju fler misstag vi har gjort, ju mer har vi lärt oss. Och ju bättre saker kommer vi att lära fler. Så är det. Hur är det med Janne? Inte mycket, det är en missköping. Ja. Det är så bra. Det är en vändor. Det får du fråga Mia. Ja, det ska vi ha med oss. Då kanske vi kan ibland ducka på lite frågor. Vi kan göra det lite enkelt.
Det låter får vi till, men det är svårt att ta nästa steg. Och det är också ett sätt att visa det här på det. För att det är att lyfta det till en fullständig upphandling eller att liksom alla rätt till upphandling, det är ju inte så enkelt. Så vi måste försöka hitta mjukare än andra vägar där. Ja. Är det någon som har någon reflektion? Det är någonstans det här, vi pratar jättemycket digitalisering, vi pratar mycket om välfärdsteknik och vi har fokus på det, men det handlar ju egentligen om verksamhetsutveckling. Och när vi pratar om verksamhetsutveckling så tror vi ju från början att det här ska vi göra för att det ska bli beständigt. Det är ju metoder ibland som vi gör och testar och sen så dör de ut. Och när vi verkligen driver igenom en organisationsförändring eller någon verksamhetsutveckling liksom, utveckling så tror vi att det ska vara beständigt, och det konstiga är att vi inte tror på det här. Det konstiga är att vi inte ser att vi verkligen ska förändra vår verksamhet. Sen det här andra, det kommer ju till för att göra det möjligt, att frigöra tid till händer det händer på oss, eller göra människor mer självständiga. Det kommer ju till. Får bara lägga en sak där. Jag tänkte på det du sa innan, Amerika, att det finns en utmaning som du här som jag tror är kan vara aktuell för flera.
skriver upphandling. Inköp och upphandling, och då kan man se på en gång så fanns det massor med exempel här att läsa om upphandling, varför och hur. Jag försöker skrolla, går sådär. Ja, jag tänker att jag ska ta mig ner här till ett exempel i alla fall, som tar mig utanför den här sidan. Det tar mig till det som heter beställning av välfärdsteknologi, som jag också jobbar med. Där har vi alldeles i dagarna lanserat någonting som en vägledning kring upphandling av trygghetsskapande teknik. Vi kan se till att lägga in den länken också. Vi är jättemåna om att få synpunkter på den. Men det här är också ett sätt som man kan använda mittkön. Alltså att hitta andra, vi länkar även till andra saker som ger goda tips och idéer. Och ni såg hur enkelt det var att söka, precis som i Wikipedia. Det har ju samma sökfunktion som Wiki. Det är liksom vilken Wiki som helst. Så gå in och sök om ni letar efter någonting, så skriv ordet som ni vill ha tag på. Och då är man ganska snabbt där. Nu är det där. Skicka ner här. Och mer än så tänker inte jag prata om upphandling. Det känns helt bra efter den här. Jag pratar jättegärna om det faktiskt. Men inte idag, för nu tänkte vi gå vidare. Vi kan vara så
den innan målgruppen, alltså medarbetarna, hur mycket är det som ska hända kring den här medarbetargruppen just nu, om de också ska vara bärare av det här nya. Det kan också vara en orsak till att justera lite i sin egen tidsplan, att prata om sig kanske med andra förändringsarbeten eller projekt, att liksom synka lite då, för att göra det hanterbart, för det kan också annars ge, man orkar inte hur mycket som helst, vi är bara människor, vi är vardagen också, alltså jobbet, och då tappar man fart, man orkar liksom inte hålla fanan högt i alla delar. Att det måste finnas en tydlighet kring kostnaderna, att man har tänkt igenom det redan från början. För det är både kanske att inköpet av den här tekniklösningen, men det kan också vara utbildningsinsatser, det kan vara tryck, vi ska trycka saker, det ska vara material, alltså från det stora till det lilla, tänka igenom det så att man också kan vara tydlig med kostnadsbilden. Roller och ansvar, återigen, vi pratade om tester och projekt tidigare, under en implementering har man kanske också extra resurser, det är projektledare som leder det och driver. Men vad ska hända sen då? När inte det finns längre. Noga har tänkt igenom det, roller och ansvar, när det ska vara i ordinarie drift. Och så att säga rulla av sig själv. Ja, vi pratar om resurser, pengar och tid, men också vilka personer, tid och pengar, vet du, men vilka personer ska vara med. Och just då vi för oss en stor kommun, där är det mycket liksom in från stadsdelarna. Vad kan de bidra med? Vad mäktar de med i det här arbetet? Viktigt att ha verksamheten med sig från tidigt, från början egentligen. Dels för att fånga alla aspekter som kan vara viktiga i implementeringsarbetet, så man inte snubblar på någonting då, som vi borde ha kunnat tänka från början. Och att inte tappa aspekter då, för olika sidor av det. Vi pratade om det förut, att de här IT-avdelningar, vad vi nu kallar det, men att ha med dem också från början. Och så självklart upphandling och den stödfunktionen. Men också styrning och samarbete, man tar det tag för sig. Vad är det för styrning och ledning kring de här frågorna? Var ska man vända sig i olika frågor? För att man kan ju behöva nya beslut under arbetets gång, så att det är tydligt. Vem är det som beslutar och vilka samarbeten är det som hänger ihop för att ta implementeringen framåt? Så du hittar kartan så är det lite lättare att orientera sig sen. Lite repetition på det jag precis har sagt egentligen. Tydliga och mätbara mål är viktigt, för det ger ju tydlighet, hur går det för oss. Det ger en kraft att ja, men titta, vi håller planen, vi lyckas med det vi har tänkt oss. Och gör man inte det, så är det lika viktigt att få fram det. För då måste man ju ha beredskap till att ja, nej, men du håller inte farten, varför gör vi inte det? Är det något vi måste åtgärda, är det någon aktivitet vi måste sätta in? Måste vi stötta extra utbildning eller vad det kan vara för att hålla? Tempo att kunna analysera också. Ja, representanter från verksamheten som har ansvar i olika delar i det. Utrymme och tid för utbildning och samma sak där. Var lite snälla. Vi gör ju ofta fina, snygga planer. Men så händer det någonting i verksamheten kanske, och vi vet att det kan vara frånvaro, det kan vara sjukdom, att ha lite spelutrymme på uppsamlingshit så att man inte tappar bort det. Återigen, organisationsförändringarna för övrigt då. Kommunikationsplanen, att hela tiden gå tillbaka till den, jobba och utvärdera mot hur det går framåt för oss. Följa upp det med kamerorna, så har vi haft så att vi varje månad tar statistik som vi redovisar ut. Hur går det? Och i början, då mätte vi bara antal kameror. Och det sa ju någonting. Men långt ifrån allt, för det som egentligen vi kom på efter en tid, det var ju att hur många tillsyner. Det där är lite intressant för vardagsarbetet. Är det en tillsyn eller är det tre? För det är ju där nyttan uppstår ute i verksamheterna. Oj, nu har vi 300 tillsyner varje natt som vi inte åker på. Där personer får, individerna får en förbättrad nattsömn och vi sparar tid som vi kan använda till annat till exempel. Då var det lite mer intressant. Ja, överväga, alltså det är ju det här att man kan ju få lite gratis på vägen. Det finns enheter som är positiva, som är på, som jag har sett möjligheterna med det här. Ja, men låt dem starta då, så blir det lite positivt. För får man också ett lyckat steg ett, alltså börjar det lilla för att göra stort, då får man ju ofta positiva ringar på vattnet, för att höra man att det här var positivt. Icke att förglömma, ta framåt, vad händer när vi har gjort klart? Det är lätt att snubbla på det ibland. Ja, men vänta nu, du är inte lite med på det här och du är inte de med. Hur ska vi liksom supporta, hur ska den fungera när projektet slutar? Kan man visa i farten också, så att man tänker på att tänka den här hela kedjan, hur det ska funka. Nu är det sista ansträngningen,
organisationen, jag tänker kommunen också, jag tror inte han. Och då gäller det om jag ser kommundirektören, ska jag också kunna vara med på banan. Självklart är hen inte då på samma vis som ute i verksamheten, utan man ska känna sig trygg i att de som jobbar med implementeringen sköter det. Så det är hela vägen. Ja, mitt spontana första det var tålamod. Håll i, håll ut. Ja, hela kedjan håll i, håll ut. Precis, precis. Ja. Det är lite längre tid man har tänkt sig och man gör omtag på något sätt. Eller upphämtning eller vad man ska säga. Vad tar vi svårt med också? Är det ju nästan motsatsen? En sak som förstod mig nu också är med på tal om trygghet. Alltså ärlighet. Att det är viktigt att vara ärlig från början, att just det här att vi kommer att stöta på patrull. Vi vet inte, alltså att man är ärlig med att det här kommer inte bara vara lätt. Utan att vi gör lärarna och vi försöker att ha resurser för att kunna möta det på annat sätt också. Så att man skapar någon slags trygghet i det, men inte så man får några helt förväntningar som är jättehöga och man tror att allt ska gå jättesmidigt, för det gör det sällan. För det är så mycket saker som man behöver ställa om kanske samtidigt i samband med den här tjänsten. Så ärlighet kring projektet, samt som man inte känner sig lurad på vägen. Ja, att vissa kommer att göra kanske lite mer än vad man gjorde tidigare, för att det ska bli bra sen. För någon annan längre fram i kedjan, men den är inte alltid helt enkelt. Sant. Vad har ni sagt här då? Framgångsfaktorer, något. Känns en månad. Ni nästan står sådana. Nej, men vi pratade lite grann och jag tog upp det här, för det kollade på faktorer och tog implementering. Men det här tycker jag att vi tappar bort modet igen. För då är det först när man fyller av energi och sen får man en checklista på 10 saker om det här är viktigt att tänka på. Och så tappar man lite den här energin. Så det hade jag velat få in lite tydligare där. Man måste ha modet, man måste våga stå där, man måste våga ta den diskussionen för att komma vidare och våga lita på att det finns, precis som ni var inne på, det finns en grupp med människor som kommer ta det här, kommer göra det bästa. Vi kommer misslyckas med det, kommer lära oss av det och våga gå lite framåt. Det kommer istället lite mer krav. Vad är målet? Vad ska vi ha för skola? Vad ska vi ha för äldreomsorg? Och så våga tappa. Ja, och sen pratar vi lite om, precis som ni gjorde om, så ägarskap. Det är liksom som tydligt klargöra vilka som ska äga det här, den här förändringen sedan. Och då pratar vi också om svårigheten att nästa, fast man kanske börjar med en pilotverksamhet, då kan man inte ägarskap där. Men när man ska skala upp och kan kanske ska ta någonting från någon annan, så man kan ha någon som är superbra. Tänker man, det är väl enkelt, men då ska man ha ett ägarskap, man ska förankra. Då är det inte så lätt, helt plötsligt. Någon fler som känner jag tänker, för att fortsätta på det, en av svårigheterna kan jag uppleva är att ens få till de här planerna. För att vi ibland kommer på att när vi väl att vi sätter igång så ska vi göra en implementeringsplan i efterhand. Och ibland måste vi operera, det är klart att ibland börjar vi med strukturen, ibland börjar vi med verksamheten och vice versa. Men det blir en utmaning att göra det efterhand, just när vi testar nytt så är det så lätt att tänka överlag, tycker jag nu säger, innovation, vi testar och ser vad som händer, absolut. Men just det här innovation, återigen, tåls att struktureras, att det finns en struktur som faktiskt kommer framåt. Och har man då den planen så vet man också om man är på rätt väg eller inte. Annars vet vi inte heller om vi tar en omväg. Vi kanske kommer till målet, men vet vi inte om vi inte har satt det. Jag tänker att du behöver bli bättre, i min upplevelse, att faktiskt få till de här planerna och strukturen för det. Ordning och reda. Ja, men det är inte så. Det ska vara kul, men det kan vara ordning och reda. Ja, det kan vara på då. Ja, precis. Jaha, nu är det lite inne på slutet, va? Ja, ni vet hur man gör. Jag börjar med en sån här praktisk sak. Det kan bli bra att
för det var allt för lätt. Det var inte det sa. Ja, det har varit roligt. Ni har pussat kring moderna. Det är lite roligt. Och tjugolista också. Olivor ut, fyll på med energi, heja på varandra.